Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Mitt i banan så öppnar 4 Julia Stingson bäst. Utifrån kommer 6 Saliga och 8 Scorpions Kiss. Galopp för nummer 12 New Future. 4 Julia Stingson, fram utvändigt 6 Saliga. Där bakom 1 Maryland. Diskvalificerad nummer 12 New Future, Ronny 4. Tredje par invändigt nummer 9 Right or Wrong. Utvändigt är nummer 2 Pearl Face. 6 Saliga i ledning, första 500 är 08,9. Följs av 4 Julia Stingson 1 Maryland, första häst i andra spår nummer 8 Scorpions Kiss, där bakom 2 Pearl Face, invändigt 9 Right or Wrong. Längre ner i andra spår nummer 5 Oh Boy Face. Invändigt är nummer 3 Valnes Filippa. Men leder gör 6 Saliga med nummer 8 Scorpions Kiss snett på utsidan. 4 Julia Stingson i rygg på ledan, andra par utvändigt 2 Pearl Face, 1000 meter, 1.14,0. Tredje par invändigt sedan nummer 1 Maryland, i andra spår 5 Oh Boy Face, invändigt är också 9 Right or Wrong. Sedan följer 10 Beat'em och 3 Valnes Filippa. Så är det också nummer 7 7 OM och nummer 11 Simonis Sunshine. Ut på sista bortre långsidan. 6 Saliga leder. Före 4 Julia Stingson och 8 Scorpions Kiss. Där bakom nummer 2 Pearl Face. Sedan 1 Maryland och 5 Oh Boy Face. 6 Saliga med 8 Scorpions Kiss på utsidan. Där bakom 4 Julia Stingson och nummer 2 Pearl Face. Vi är på väg in i den sista kurvan. Nummer 8, Scorpions Kiss, sätter press på nummer 6 Saliga och får ett övertag. Där bakom är det sedan nummer 4 Julia Stingson och 2 Pearl Face. Där bakom 5 Oh Boy Face. Men 8 Scorpions Kiss har tagit över. Hästarna strax kommer in på upploppet. 8 Scorpions Kiss före 6 Saliga. Nummer 8, Scorpions Kiss leder före 6 Saliga. Alltjämt leder nummer 8 Scorpions Kiss, här kommer nummer 9 Right or Wrong fort sista biten. 8 Scorpions Kiss, här kommer 9 Right or Wrong, men det är 8 Scorpions Kiss. Applåder till Brisys amatörmästare Håkan Jonsson som tillsammans med Scorpions Kiss plockar hem segern. Det är Lars Nilsson som tränar, grattis. Tack så mycket. Du är mest amatörmästare, visst, här såg jag i programmet. Ja, det var tredje gången nu, va? Ja, visst. Passar det bra det här loppet? Absolut. Så alltid till att hålla toppformen här i mitten på februari. Ja, det måste man. Men du kände väl lite sådär efter 500 meter när du hamnade utvändigt? Kändes lite surt, va? Mm. Men sista långsidan då började jag på att få upp hoppet, för då kändes han riktigt bra, va? Och sen tog jag chansen och körde till runt sista sväng. Ja, du satte klona i ledan. Ja. Hur var känslan inne på upploppet då? Ja, det såg ut som att han ska vinna lätt, men det är klart han blev stum och då han såg att det kom en där. Ja, jag hörde han framförallt. Ja, men det är väl säkert, va? Ja, tyckte jag faktiskt. Vad säger de Scorpions Kiss annars? Fruktansvärt fin häst. Riktigt fin. Härligt. Och bra i ordning framförallt. Ja. Vi såg det. Ja. Grattis Håkan. Tack så mycket. Våran mesta amatörmästare alltså, Håkan Jonsson. Tredje titeln, nu med Scorpions Kiss, tränad av Lars Nilsson.